God morgon och välkommen till sista Romo-vloggen. Klockan är 08:57, jag är framme till frukosten. Idag är det ingen vanlig skiddag, för idag så kommer en youtuber och åker skidor med mig. Vem det är, vem ni ser? Shot. Ta hela. Han njuter. Ta det som det inte fanns någon morgondag. Tog min kniv, då får man improvisera. Som en apa. Vad använder du för kniv, Pontus? Jag vet inte, den försvann någonstans. Han hade ingen kniv, så tog jag sin armbåge och klä upp äggröra med. Alltså, kan du demonstrera upp Pontus jordgubbar? Nej. Varför inte? Nu på tröja. Såhär. Jag skäms. Vänta här. Vi säger. Jag kan inte utföra sådär. Bra Pontus, problem. Ja. Han har hela armbågen för med äggröra. Klockan är typ prick 10. Och om en halvtimme så har vi utcheckning. Så nu blir det lite på tänderna, lite concealer och packa väskorna. Du och jag, men jag bryr mig lika mycket, vill att du ska må bra. Jag vet att inget vi bestämde blev av, som när du viskar i mitt öra, älskar dig och ingen annan kan känna som jag. Är det fel av mig att säga att jag tänker på det? Du vet hur det kunde vara, även om det gått ett tag. Så om du tänker tillbaks, var det verkligen bra? Förblindad utan känslorna som fuckar upp mig idag. Men vart är du nu? Jag står jag här och väntar på känslorna. Nu är vi klara med packningen och det var jag på mig kvar. Och för att enkelt kolla, när jag pekar på mig, om det är under sängen, så gör jag bara så här. Jag kollar liksom via viewfinder. Perks of being a crazy youtuber. Nu tackar vi för här rum, den här vistelsen i rummet. Min säng är lite mer kaos, bara för att jag var... Alltså min säng var egentligen en soffa som jag gjorde om till en säng. Så därför måste jag extra kuddar över och allting. Inte jag, för jag är en stackig person. Pampus säng och så mamma och pappa. Fantastiskt. Jag sa att jag skulle bli youtuber idag. Här har vi youtuber. Jag såg att de var i bottenstugan. Och såg på det stort med den här. Jag hittade den här sedan. Jag kände igen att hon hade en video eller vad som är röd grej. Så jag bara åkte fram och bara, hej, det är youtuber. Så var det rätt. Jag kom fram och jag bara, vem är det här? Ja, du kopplade inte först. Nej, jag kopplade inte först. Jag trodde att det var någon i min skola eller något. Så bara, jag bara, va? Åh, gud. Jag skulle ha filmat det. Jag ser inte din hår heller. Så jag trodde att det var en kille först. Ja, jag är verkligen alltså, helt täckt. Och jag brukar ha den här uppe också, men verkligen inte så. Jävlar, då är det ju... Gud, allt ditt smink på näsan är borta. Ja, jag vet. Jag har en röd fläck här. Ja. Åh, herregud. Nej, men vad är du mest laddad på då? Ja, jag är laddad på den här brandkastaren. Va? Ja. Götes? Ja, har du åt den? Den är sjuk. Fan, det kommer inte komma... Åh, nej. Nej, men den är helt galen. Ja. Det står ju skylt här, bara för erfarna åkare. Åh, herregud. Alltså, vet du, när jag skulle åka här så stod vi i singelkön. Skulle jag gå på så... Trodde jag att det fanns en plats, för jag såg inte lilla barnen som var så här långt. Oh, så då började jag kasta mig av åt sidan. Men jag fick inte plats i lyften, jag var stånd där. Men ofta man bara finkar, då ser inte de andra, de fattar inte att man ska med också. Nej. Så de står kvar så här längst ut, fast de måste plats. Och så jag såg inte den lilla barnen, så jag bara, flytta in! Oh, pappa, nej, det är för många! Det blev dags för lunch, vi satt i toppstugan och skulle käka, så bara fanns det inget bord, så nu har vi åkt till våffelstugan. Fy fan vad gott med gulasch! Ja, vad säger du? Jag hoppas det finns en annan mat. Vad ska du äta då? Äcklig köttfärssås, eller? Ja! Hoppas det finns. Det skulle vara så. Det hoppas. Allt blir det någon seg våffla. Vi är verkligen inte sugen på det. Jag tycker om så här kycklingssallad. Ja, det har de nog inte. Fan. Det hade de nog inte där nere, eller? Gulasch, alltså lite såhär sega bitar och lite lök typ. Åh, nej, det är så jävla gott smak och så potatis och kött. Så är det gott bröd och så kräffärt och bara... Så är det såhär varmt i magen och det är jättebra om man har åkt skidor. Ja, det är det enda bra argumentet, men det är ju fett äckligt med det köttet. Nej, men... Nu fryser min hand så mycket så att vi får... Gud, höra sen. Efter jättelång kö vi hamnar på världens besvikelse istället. Ja. Vad är det här? Det där slayer glass-shoppar. Ja, men det är gott, men det är lite. Ja, men jätte... Och så det är inte jag... junosås.
Jo, men jag tog bort den. Aha. Världens torraste jävla röksallad för 95 spänn. Pyttelite glas. Och plasten på, alltså det är... Jag har bara plasten på mig själv. Och att... så här lite glas för 25 spänn. Åh, oh, herregud. Det är så här riktiga räkor från en liten burk, typ. Hoppas att mamma sponsrar den här lunchen då. Hoppas jag verkligen inte får börja göra själv. Jag vet ju att Emma är YouTube, men hon har inte upp lika mycket som jag har, för jag är en true YouTuber. Men min video är ändå bäst, så gå in och kolla på den. Åh, herregud. Tänk att hon ens är min prenumeranter med och inte ens vloggat någon gång upp trappan. Alla måste göra det! Orimligt! Jag snarare på toa. Orimligt! Nej, vänta, låt mig inte. Jag äter upp den där äckliga salladen. Det var en plåga. Men... ja. Det blir det toa. Vloggen, har du tänkt en sak? Det här är ju som att alla bajsar i samma rum, egentligen. Alltså det är som att alla skulle sitta på toa bredvid varandra och bajsa. Och du har samma färg på tröjan som skåpet. Ställ framför där, kanske man ser om man kan se dig eller inte. Jag gillar om ni ser Emmy. Lämna en kommentar om ni inte ser henne. Jag vloggar ner på toa också. Ja, det är klart. Allt ska följas med. Men gud! Men alltså... är det så på alla? Va? Vloggade du det? Men gud vad dåligt. Vilket ska man ta? Alpig, jag kommer att göra den och vilken jag har tagit. Okej, det blev den lilla. Så rolig är jag. Jag hör att några där ute bara väntar på familjetoan. Så sitter jag här inne och alltså, förstör för dem. Jag skulle ta en vanlig toa. Sorry, sorry. Hörrni, jag har ett vackert älskysse nu. Tredje dagen. Och jag är Emma, en fint en. Emma är redan med att åka. Jag måste åka efter nu innan hon börjar från här. Men, ah! Det var helt fantastiskt. Jag var skitnöjd. Det var bara vi i backen, typ. Vad tyckte du om älskyssen? Det var nice. Mm. Ja, lite isigt. Och det var massa så här. Men det var lite kul. Ja, men först blev jag lite rädd. Jag bara bromsade in, typ. Jag visste inte om det skulle vara så här. Barn som låg där under. Jag känner mig lite skönt. Men, vad jävla vad lätt. Oj, vad kul som gjorde så. Nu ska vi tyvärr åka upp ankelliften. Jag vet inte varför. Eller för lång kö, men... ni fattar hur ont du har i dina ben. Så att... stå upp ankelliften. Alltid stå upp lagis när man åker, eller? Va? Säger du? Jag har ont i benen! Åh, vilka lyft, höger eller vänster? Höger. Va, tycker du? Vänster då, vänster, vänster då. Vadå, klagar jag mycket i mina vloggar? Nej, men alltså på dina ben är men det är så jävla, du har åkt i 5 timmar nu. Och jag har inte åkt 5 timmar på hela... himla synd om mig. Nej, men jag har inte åkt mycket på hela den här resan typ. Per dag. Så det blir lite jävla... ankar vi? Mina ben har rakt av och en till sina kompisar. Ja, hejdå vloggen! Nu får du åka till dina vänner, de börjar bli lite irriterade för att vi vloggar så mycket. Jag hatar dig! Oh. Hejdå! Jag var tvungen att ta en paus här. Jag ska köpa mig lite mer för jag måste fan vila lite mina ben. Alltså, så att ni förstår hur ont det gör. Alltså det är helt jävla. Jag är så ont här på sidan och trampbina. Jag vet inte om det lät så, men oh, det är fan inte kul alltså. Gud, hur har jag flätat egentligen? Kolla här bak. Första slingan som hänger ut. Sen här är liksom... har jag så... jag är inte uppklippt på, eller jag får inte, nu går jag i bilen i alla fall. Hej då hotellet. Tack för vistelsen. Ja, bra hållning jag har som ligger så här. Det är med klockan... vi åker för typ 40 minuter sedan. Och nu har vi åkt lite och är typ i... vi är inte i Enköping. På Ica där vi var här förut. Eller det stod Enköping skylt. Jag vet inte, men vi är nära dollar så fallet. Det blir en dollarstor stopp. Och jag har jobbat mycket mer, men jag tror att jag ska köpa. Jag har redan gått crazy. Fun fact, här är min favorit mascara all time. Kostar bara 70 spänn här. Tänkte jag inte köpa den, men jag kan på att jag har typ helt ny hem och massa mascara på lager. Så att jag passar på den. Fun fact, den här hårborsten använder jag alltid. Ja, eftersom den här hårborsten ska jag hemma. Här kostar den 20, Emma kostar den 10. Men ja, köpte sån i alla fall. Och så sitter jag det här. Det här är hårborsten som jag alltid brukar ha när jag sminkar mig. Som blev alldeles skitigt hemma med. Men jag köpte det i Sverige. Jag tror jag köpte ett sånt utomlands. Blev det till i alla fall, jävla vad nice. Alltså, det är jättemysigt sådana här skal, men sådana här skal hade jag när jag var liten. Alltså. Jag hade en väldigt galen period ett tag, och sådana här hade jag också. Jag vet inte om den ger högtalare. Väldigt lyckliga dollars och tur. 350 spänn. Kolla. Men kolla månen!
Hallå, skynda dig. Inte. Hej, Tarzan! Vi är hemma och stackars bubblan ser ut så här. Och husbina kommer inte så upp. Man ska få klicka lite pinnar för kanske få upp den. Den ska liksom gå här och blocka vägen. Pappa hänger in och kollar upp Djurgårdsmatchen. Fan! Vad står det? 3-2. Ja, nu innan jag avstår vloggen, för nu ska jag packa upp och duscha och fixa mig ansiktsmask och sådär. Tänkte jag en bollar som du har, för jag handlar faktiskt en hel del och ganska mycket, alltså. Gud, de där ljuset är för bra, jag är väldigt ofräsch som sagt. Gud, så är det kvar den här också. Och herregud, nej, jag ska visa lite en bollar som du har bara, för jag köpte alltså, en massa bra grejer. Första jag köpte, det är en här. Liten sån. Jag har aldrig haft förut, men sen så slutar den funka. Så köpte jag en ny, det här var ett kit för 100 spänn. Liten hundring och så en liten emoji där. Precis, såg den där bilden på Instagram. Tydligen så betyder det där kolonsträck att det är liksom kolon skilja av 100 från alltså örena. Och sen strecket betyder 0. Så det är liksom 100 och sen kolon 0 öre. De luktar på så här svenska på Instagram. Man får på med en facial cleansing lotion. Men det är liksom jag är intresserad av, det är den här. Så får man med ett skitfult så här tandläkarfodral typ. Och här i. Den här ser ändå bra ut. Det var exakt som jag hade innan. Sen är det två såna här runda och en liten massage. Det här ser ju fan så nice ut. 100 spänn också. Skitbra. Sen har jag ställt. Jag köpte ett sånt här som jag visade i vloggen. Ett hårband bara som är skönt att ha när man sminkar sig. Det här är skitbra, man plockar bort allt hår och det är så nice. Sen köpte jag två paket rakhyvlar, såna engångsrakhyvlar, det såg ni också. 20 spänn för båda två. Sen köpte jag body lotion för jag vill verkligen. Jag har typ en body butter men jag vill ha lite mer. Köpte jag den här från LDB. En lotion och en butter. Med 250 kronor liksom totalt. Sen så köpte jag den här. Jag tänkte att det kan vara bra med så här face cleanser. 10 spänn för båda två. Så här, ja. Sen en till hårborste. Sen så behövde jag mitt naglack totalt ta slut. Så köpte jag den här för 10 spänn. Alltså jag brukar inte ha naglack så ofta men. Det spelar väl ingen roll på det här egentligen. Så köpte jag också en fotfil. För det ville jag testa igen. Jag hade den när jag var lite typ. Men jag ville få sina fötter. Sista saken var den här. Clearasil Cleanser. Den här är grym. Och 30 kronor. Så var det. Asnice. Jag är fett nöjd. Så köpte jag vitamin well också. Men jag vet inte vad den är. Min favorit smak hallon. Alltså gud, kolla lite. Vad är det här? Åh herregud. Jag måste bara, det blir inte när jag har flät och liksom när jag inbakar flätten. Det var nu när jag har sån här flätter på sidan. Jag hoppas att de är i en vloggvecka. Imorgon så ska jag bara chilla och fixa och filma en video. Tror, ja, och lite sådär. Att jag får jobba på kvällen. Så att imorgon kommer jag inte vlogga. Men det blir ändå en vloggvecka. För jag har filmat från fredag till torsdag. Jag vet inte fan. Och jag heller vet jag inte mycket om vlogga heller. Men vi hörs när vi hörs. Tack för kapmärvisorna. Jag hoppas att det är om dem. Och det är liksom redigerat och det är så pass fort. Så hörs nästa video.